på er. Åh. Är ni hungriga? Här. Ta lite bröd. Hallå. Hallå. Du stjäl från min bror. Stjäl? Nej, jag... Betala, annars tar jag ditt armband. Tyvärr har jag inga pengar. Nej, släpp mig! Nej! Stopp. Lugna ner dig lite, Jamal. Khalil går ifrån sitt stånd. Och den där. Den där. Hon stjäl hans bröd. De där barnen var hungriga. Okej, okay, ge mig ett ögonblick. Du, din snorvalp, håller dig utanför. Ha? Har du några pengar? Nej, jag... Okej, okay, lita på mig. Här har du. Vänta! Det var det du ville ha, va? Tackar. Okej, och ett äpple för besväret. Fint. Det där var... Jag går inte härifrån utan mitt armband. Du menar det här armbandet? Kom nu. Nej. Aladdin! Tjup för Aladdin! Är vi illa ute? Bara om du åker fast. Aladdin! Ta den där gränden. Apan hittar. Abu. Det kommer gå fint. Letar efter det här, Jamal! Aladdin, din snorvalp! Före min hunger, ett sving för ett svärd. Jag själv bara så som jag är värd, nämligen allt. Ett steg precis före lagen, ett steg, det räcker bra. De är tuffa de här killarna. Storvall, råtta, ljusning. Så ja, passa er tillbaka. Så i vink fattar allt för väl. En vän kan jag behöva nu. Aladdin, du har han tappat stilen. Skönen. Han har blivit fräck och kriminell. Ja. Har man bara sett gangsterprofilen. Jag måste stjäla mat, jag är desperat. Hur ska jag dessutom kunna vara snäll? Det finns faktiskt trappor. Men hur kul är det? Ett hopp håll undan för busar. Ett skutt från min sista sång. Jag tar ett tecknan nästa gång. Ett skutt, jag undviker slagsmål. Iväg ifrån deras gäng. Jag tror jag måste ta en liten sväng. Ett skutt! Kandal! Abo! Kandal! Ta det lugnt, det räcker. Kom tillbaka! Skälla mat, jag är desperat. Bara så jag klarar mig. Tillsammans på tre. Tillsammans på tre. Vi hoppar. Vi hoppar. Varför upprepar du allt jag säger? Ta stången. Ett, två, tre. Titta på mig. Titta på mig. Du kan göra det här. Hoj. Snyggt jobbat. Tack. Ett hopp på lunden för sparkar. Ett steg förbi varje stropp. Ett knep och faran är över. Jag vet vad jag behöver. Nu gäller det. Dra mig tillbaka. Är det enda raka. Och jag gör det med ett hopp.